Yo, what's up, guys? Teacher Paul here, and today we are bringing knowledge to myself and you guys who are watching. I know the name might be a little bit misleading, Teacher Paul, but I'm not going to be teaching. I'm going to be learning, just so you guys know. This is a video that comes from Bertil, and Bertil says the following. The Finnish War, 1808 until 1809, when Sweden lost Finland. Okay, so we're going to learn this. This is from a channel called Rethink New Media Solutions, AB Oi. Okay, let's check this out. And I think this is it in Finnish or in Swedish? Let me know. För lite mer än 200 år sedan så sprängdes det svenska. Okay, so we need subtitles for all those non-Swedish speakers. I'm doing this big screen. Link is in the description if you want to go check it out without my reaction, okay? Go support the channel. För lite mer än 200 år sedan så sprängdes det Svenska Riket genom Finska kriget 1808-1809. Sverige och Finland gick skilda vägar. Krigsdeltagarnas upplevelser och erfarenheter möter oss ännu idag i dagböcker och anteckningar. Och det är dit vi ska nu, till Finland, det ödesdigra året 1808. Okay, we're going to Finland. Dang. Guys, is Finland the most, like the coldest Nordic country? Because I heard you guys get minus 43 on a summer day, but I think that's an exaggeration. Minus 43 degrees on a summer day is an exaggeration. It can't be, right? Kemi den 17 januari 1809. Mannarna dukar under, en efter en. Farsoterna härjar värre i vår armé än ryssarna någonsin gjort. Kylan går genom märg och ben. Vi kan inte göra annat än vänta. Nu då katastrofen är ett faktum och hela Sveriges rike skälver i sina grundvalar. This is a full movie. Början senaste vinter då ryssen anföll vår östra gräns, samtidigt som danskarna och norrmännen hotade oss i söder och väster. Men föga anade jag den katastrof jag nu fått uppleva på nära håll inom enbart ett par månader. Dang, this production is actually really good production. Did they make this, or is this from a movie? It must have been crazy being the front line back then. Det tidiga 1800-talet gick i krigets tecken. Nere i Europa gick Napoleon från seger till seger. Det var egentligen bara Storbritannien och Ryssland som kunde stå i hans väg. Sverige å sin sida var helt beroende av sjövägen för sin handel. Landet hade därmed tvingats in i en allians med Storbritannien för att undgå deras skeppsplundringar. Ryssland hade nyss lidit ett katastrofalt nederlag mot Frankrike i Fridland. När Napoleon och tsaren möttes i Tilsit för att skriva under ett fredsavtal blev det därför Napoleon som kom att diktera stora delar av avtalet. I ett hemligt fördrag som gjordes upp samtidigt lovade tsaren att med vapen i hand tvinga med Sverige i alliansen mot Storbritannien. Detta i sin tur i akt och mening att tvinga den engelska kungen George den fjärde till förhandlingsbordet. Negotiate. They didn't have much choice, did they? Adolf, som var But just a side note, Bertil says the guy in the beginning of the video is the local professor of history at my city's university. That is so cool. So you actually know him? That's pretty cool. Vågar till tsaren misstrodde dock underrättelsen om ett ryskt anfall och dröjde med att samla sina trupper. Den svenska kungen vägrade att samarbeta med Napoleon och Alexander mot britterna. Man kan säga att kungens hat mot Napoleon gjorde sig påmint. Han var mer idealist än realist.
Han hade dessutom en övertro på Sveriges resurser och förmåga att klara av ett flerfrontskrig. Soldaterna och officerarna i Finland skulle snart få ta konsekvenserna av detta. 27 februari 1808. När nyheten når oss att ryssen trängt in över vår östgräns kommer ordern om uppbåd med ilfart. Jag samlar mannarna från min rota i Österbotten som utan att klaga rycker ut från hem och härd. Vi är alla fast beslutna att försvara vår hembygd till sista man. Till vår stora frustration får vi order av kommendör Klingspor att undvika större bataljer. Istället får vi order om att gång på gång slå till reträtt. Live to fight another day, right? Ryssarna marscherar utan motstånd allt längre in i vårt land. Att lämna våra egna hemtrakter i fiendens våld utan ens en riktig batalj gör oss förbannade och bittra. Dessa eviga marscher. Dag efter dag tvingas vi allt längre in i landet i väntan på förstärkningar från Västerbotten. Vi har blivit lovade att de ska anlända så fort isarna smälter. Bara nu vår konung kunde få oss att förstå hur illa situationen verkligen är. Samtidigt som Ryssland erövrade allt större delar av Finland växte frustrationen också i den västra rikshalvan. Det ansågs allt mer allmänt att kungen inte förstod sig på det militära då han undlät att sätta in större delar av armén på en gång för att möta det ryska hotet. But why was he wanting to retreat? Eftersom Danmark och Norge var i allians med Napoleon var Sverige nu också i krig med dem. Det här ledde till att armén även måste hålla stora styrkor vid sin västra och södra gräns eftersom man fruktade anfall även där. Den svenska taktiken var därför att tänja ut fiendens underhållsvägar för mat och ammunition medan man tog med sig allt från de egna kronomagasinen vid reträtterna. Samtidigt förkortade man sina egna underhållsleder från den västra riksdelen. På så sätt hoppades man att vinna en taktisk fördel inför de kommande striderna. Okay, so they were luring them into a better position Under for war. arméernas första riktiga bataljer vid Sikajoki och Revolax visade det beryktade Nylands infanteriregemente och Savolaxarna att fienden inte var fullt så övermäktig som Klingspor trott. Krigsplanen för finska armén 1808 var Interesting, på många sätt because klok. I feel like that's the same case nowadays, right? There's a bigger fear than the actual truth, I think. You guys know what I'm talking about? Att fienden inte var fullt så övermäktig som Klingspor trott. Krigsplanen för finska armén 1808 var på många sätt klok. Huvudarmén skulle räddas och retirera upp till Uleåborg och Sveaborg skulle hållas. Och sen skulle förstärkningar föras in på vårkanten och man skulle trycka ryssen ut i Finland genom anfall från norr och landstigningar söder. Och striderna vid Revolax och Sikajoki visade att ryssarna på intet sätt var överlägsna på slagfältet. Ännu idag så finns det symboler kvar från de här striderna. Sikajoki-korset är fortfarande en symbol för Nylands brigad. Äntligen får vi visa vad vi går för. Med tapperhet och mod kan vi nog minsann bjuda ryssen ett värdigt motstånd. Även fienden blir överrumplad och slår till reträtt. Mina mannar fylls av stolthet och beslutsamhet, nu då krigslyckan är på vår sida. Vi möts ständigt av jubel när vi återtar by efter by under vårvinterns framgångsrika bataljer. So they gained confidence after seeing... I maj då vi gör oss beredda för ännu ett motanfall får vi ett besked som chockerar oss alla. Sveaborg har kapitulerat. They were captured. Sveaborg var vid den här tiden den modernaste fästningen i hela norra Europa. Den var befäst med 7000 man och den största delen av den svenska skärgårdsflottan med över 200 fartyg låg i vinterförvar i skydd av fästningen. Den ryska befälhavaren Jan Peter van Suchtelen hade genom list och psykologisk krigsföring lyckats övertyga kommendant Kronstedt att kapitulera. Ja, reaktionerna på kapitulationen på Sveaborg blev ju enorma i Sverige. Man utmålade Kronstedt som en förrädare. Han hade handlat emot givna order. Många trodde att kriget var avgjort.
They were gaining Då ska man ground. komma ihåg att kriget hade inte behövt vara avgjort, men det hade stor betydelse. Och ett mått på vilken stor betydelse Sveaborg hade var att man i Ryssland firade kapitulationen av Sveaborg mer än någonting annat under finska kriget. Dang, imagine losing a fortress like that. Trots detta svåra nederlag höll Sverige, med hjälp av den brittiska flottan, skärgårdshavet och Bottenhavet fritt från ryska fartyg. Det här innebar att trupper och förnödenheter fortsättningsvis fritt kunde skeppas över. Den möjligheten var nästan lika viktig som krigets strider, speciellt för en så stor armé som den svenska. Armén bestod av över 15 000 man, i en tid då till exempel hela Vasa stad bara hade 2 000 invånare. Dock utnyttjade man inte i tillräckligt stor utsträckning denna taktiska fördel. Under sensommaren leker vi katt och råtta leka med ryssen längs de österbottniska vägarna. Turvis försöker vi skära av varandras reträttvägar och omringa varandras styrkor, men allt står inte rätt till. På slagfältet är vi segerrika, men underhållet har brutit samman. Vi får inte fram mat, och ingen soldat kan kriga på tom mage. Yeah. I Österbotten vinner den svenska. That's one of the biggest things that I always questioned. Like sometimes the army isn't well fed, but you can't fight on an empty stomach. So I never understood that. Even today, the army seems like they have just not very good source of energy. Like the food is all rationed, right? I don't know, it just feels strange, because that's something I always questioned when I saw in movies or documentaries. But of course, sometimes it's not their fault. They can't carry enough resources. But that's why spam was a big deal back then, I guess. But not the best source of protein either. I Österbotten vinner den svenska armén slag efter slag. Men oförmågan att förse armén med förnödenheter tvingar den att så småningom stanna upp. Samtidigt får den ryska armén ordning på sina underhållslinjer och en ny befälhavare. And that's what leads to looting. I medlet av augusti är svenskarna på reträtt igen. Den svenska arméns underhåll var på många sätt en paradox. Det fanns gott om förnödenheter, men de låg för långt från armén. I magasinen runt Bottenviken och Uleåborg, där fanns det bröd. Men det gick inte att få fram förnödenheterna med hästar och vagnar på de urusla vägarna. Och krigsledningen i Stockholm, de hade inte tänkt på tanken att man kunde föra in förnödenheter med fartyg. Så därför fick armén, trots att den var segerrik på slagfältet. I feel like that's the first thing they should have done. The first thing they should have thought of, how are you going to get food? I medlet av september blev vi tvungna att dra oss tillbaka mot Vasa för att inte hela huvudarmén ska bli inringad. Ryktet sprids att vi ska skeppas över till svenska sidan. Med fienden hela tiden hack i häl så skulle det nog ändå vara en alltför riskabel operation. Istället får vi order om att marschera norrut mot kullarna i Oravais, som borde vara ett utmärkt ställe att göra ett försök att slå tillbaka ryssarna. Natten sänker sig när vi går i ställning och förbereder oss för strid. Striden på slagfältet vid den här tiden skiljer sig väldigt mycket från dagens krigföring. Här ute på fältet så var det eldgivningen i samlade bataljoner med musköter eller artilleriets druvhagel som fällde avgörandet. Därför var det så viktigt att man kunde ställa upp på tunna linjer men också upprätthålla disciplinen. Så att eldgivningen kunde ske systematiskt och i samlade bataljonssalvor. Handgemäng med bajonetter och sablar och värjor var väldigt sällsynt. Men här just i slaget vid Oravais kom det till närstrider in i skogsområdet som ni ser där på andra sidan fältet. So they were so close that they had to fight with Vi the vaknade nästa bayonets. morgon den 14 september av skottsalvor och rop från savolaxarna i förposteringen. Ryssarna har anfallit på morgonnatten. Vi hinner inte ens äta någonting innan det är dags att ta oss an fienden. Vid 10-tiden ser vi hur förposteringar drar sig tillbaka i skydd av elden från ett kanonbatteri. Kanonerna är laddade med druvhagel.
ett stort antal mindre Grape kulor i shot. varje laddning och har en förödande verkan på de ryska leden. Dang. Those are the small bullets, right? It's kind of like a shotgun, but with a Senare cannon. jublar mannarna när vi ser kanonbatteriet komma i reträtt. De är svårt skadade, men har under unge von Schwerins ledning lyckats rädda sina dyrbara kanoner. På slagfältet kommer ryssarna marscherande fram ur skogsbrynet mitten mot vår huvudställning där vi nu förbereder oss för en avgörande kamp. Det känns som det öronbedövande dånet från artilleriet aldrig vill sluta. Det pågår i över 1 timmes tid, mer intensivt än någonsin förr under hela kriget. Några av de som har oturen att stå nära kanonerna får sina trumhinnor spräckta av tryckvågen när våra kanoner försöker mjuka upp ryssarna och deras ju likadant. Dang, this production is really good. You know, when they were recharging, reloading, that reminded me of the debate that everybody has. Back then, I don't think it was such a big debate, but the normal nowadays debate is which is faster, reloading or using a second gun, using a second weapon, a secondary weapon. Back then, obviously, there would be people who were reloading and just giving the secondary gun, right? That's how they used to do. So secondary guns are normally faster. Even today, that debate kind of like proves that secondary is faster than reloading. But what are your thoughts, guys? Ryssarna och deras ju likadant. När kanonerna lugnat sig något blir det vår tur. Truppet i handgevär! Första led på knä! Första och andra ledet, lägg on! I never understood this type of battle. Stolt säger hur mannen disciplinerat påbörjar sin rullande eld, där kompani efter kompani låter ryssarna känna på vår eldkraft. Snabbt går det också. När den vänstra flygeln skjutit sin salva är vi på högra flygeln omladdade och redo för en ny omgång. Snart fylls dock luften även på vår sida med bly när ryssarna svarar med samma mynt. I never really understood this formation. They just stand there and wait to get shot. Bäcken här på norra sidan av fältet på grund av våra befästningar. Istället drar de sig söderut och anfaller Västerbottens regemente vars tappra soldater dock slår tillbaka anfallet. Vi ser hur västerbottningarna, ivriga att ge ryssarna på pälsen, överger sina linjer och förföljer dem. Dang. Men ryssarna är beredda. Vår sida blir genast driven tillbaka av ryska posteringar. Nu ser vår ledare Adler Kreutz sin chans. Ryssarna har flyttat så många trupper söderut att ett anfall längs vägen kunde lyckas. Not the best strategy, I would say. Mina tappra mannar tvekar dock inte en sekund utan anfaller modet, ivriga att ge fienden på pälsen. Vi ser till vår glädje hur ryssarna retirerar. The Russians are retreating, nice. Not really. It was a trap. They were luring them into a trap. Till vår förskräckelse märker vi att vår ammunition börjar ta slut. Samtidigt har ryssarna fått fram nya förstärkningar och vi ser oss tvungna att retirera. Om hela den här portionen av slaget var en del av ryssarnas plan att locka ut oss från våra befästningar,
Det lär vi aldrig få veta. Of course it was. Våra It mannar was börjar bli tactical. utmattade efter dagens långa strid, men vi samlar oss ännu till en sista försvarsställning, nu något närmare Oravais by. Till vår stora sorg tvingas vi dock inse att slaget är förlorat. Saldot för denna fruktansvärda affär är högt. 740. Våra förluster uppgår till 740 tillfångatagna, sårade och stupade soldater. 900. Medan ryssarna har förlorat över 900 man. Själv undkom jag med smärre blessyrer och slår tillsammans med resten av armén till ännu en beklagansvärd reträtt. Vi hade gett allt vad vi hade i bataljen, men vad hjälper det då fienden alltjämt har nya förstärkningar att sätta in mot det våra? Vår That is so... kommer att bli lång och mödosam. Imagine losing 900 men. Oravaislaget blev det sista allvarliga försöket att stoppa ryssarnas framfart i Finland. Nederlaget i slaget bekräftade den svenska arméns slutliga nederlag i kriget i Finland 1808. De första tendenserna till upplösning hade man kunnat se i den svenska armén dagarna innan slaget. Soldaterna var utslitna, de ville hem och de var hungriga. Från Oravais så handlade det bara nu om reträtt. Under hösten fortsätter försöken att landsätta trupper i den åboländska skärgården So under they kungens were personliga strong. befäl. Men detta misslyckas då ryssarna nu fått in tillräckligt mycket förstärkningar och kunnat stabilisera sina underhållslinjer. Dang, imagine being hungry, cold and scared. När vapenstilleståndet nu har upphört slår vi som fortfarande är i stånd att marschera till fortsatt reträtt. Att trots våra oerhörda uppoffringar tvingas lämna Finland i fiendens händer. Det är en sorg som inte kan beskrivas i ord. I can't even imagine how it was. Medan den svenska armén belägras i Umeå under vårvintern avsätter landets ledning med Adlercreutz i spetsen kung Gustav Adolf. Förhandlingar inleds genast med Ryssland, Frankrike och Danmark. They took over. Efter avgörande slag i Ratan, i Sevar och i Umeå lägger den svenska armén ned sina vapen. I Finland genomför tsaren en pacificeringspolitik för att lugna folket och få dem att svära trohet till sin nya härskare. Detta underlättas av att de nu inte längre är bundna av den trohetssed de tidigare svurit till den nu avsatte Gustav IV Adolf. Motstånd bestraffas hårt, men medgörlighet belönas. Exempelvis tar myndigheterna emot ersättningskrav från allmogen för förluster som den ryska armén orsakat under kriget. I praktiken betalas dock ersättningen aldrig ut. I mars 1809 hålls landdagen i Borgå där tsaren mottar trohetsseden. Den 17 september 1809 undertecknas fredsavtalet och Finland blir ett storfurstendöme inom det ryska riket, men får behålla den svenska lagen. Oh, it kept Swedish law. Torne älv i norr och Ålandshavet i väster. Så tog Finland sera som en del av Sveriges slut efter 700 år. Landet gick in i en osäker framtid som en del av det ryska väldet. Vare sig Finland, Sverige eller resten av Norden skulle någonsin bli sig lika igen, nu då det svenska riket för evigt klyvts itu. Dang. Kriget lämnade visserligen en stor ovisshet efter sig. Men ganska snart, trots alla påfrestningar, så återgick livet till det normala för människorna i Finland. Och kontakterna mellan Sverige och Finland, de kom faktiskt de kommande årtiondena att vara ganska som förut. Så därför skulle man nog kunna säga att uppbrottet inte blev så plötsligt. Utan man skulle kunna prata mer om ett långsamt My subtitles disappeared midway. Okay, let me just read that last phrase.
uppbrottet inte blev så plötsligt. Utan man skulle kunna prata mer om ett långsamt farväl. A slow farewell. Dang, so was this the biggest loss for the Swedish army? It was all tactical. And I've seen this tactics before where people retreat, but actually to gain a better position. And there are people waiting for like a bigger army waiting. I feel like they did that on purpose, to be honest with you. It became a national trauma. I mean, no doubt, losing 740 men who were captured and 900 deaths is just a huge, huge number. But I think the problem was they were retreating too much and they let the Russian army advance too much. So it gave them a better position and more room for reinforcements. And I feel like they probably had spies. 50% of the country. Dang, that's crazy, isn't it? That's absolutely insane. Gosh, and it all comes down to bad leadership, right? At first, I thought maybe this is a good thing. Maybe they are just letting them gain area so that they are luring them into a trap. But no, it wasn't actually that. It was just really bad planning, I would say, unfortunately. So it is your national trauma. Gosh. And they underestimated the army, right? At first they said, oh, it's not as strong as we thought it was. But at the end, they lost. And it was a major loss. Gosh. Anyways, thank you for this video. Thank you for the education. Thank you for the... Wow, this is a channel that has 162 subscribers only. Or is this not the official channel? I feel like this is probably from probably from a documentary, because it was really well produced. Really well produced. Thank you, Bertel, for this request. And guys, if you have more videos that you want me to react to, go over to Buy Me Coffee. You can request videos just like Bertel did, or leave a comment or join me on Twitch. We're live right now. And let me know your thoughts or any other information, any insights you have. Trond over here was talking about the tactic. So tactically, it's as good as suicide, which is true. I never understood that tactics where they would just stand and, you know, shoot at each other and take turns and stuff like that. But I guess in terms of Trond is saying, there's something to say for the warfare, though, through appointment. Let's meet at a specific time, a specific field, a time and place, and fight it out. A lot less civilians were hurt. Yeah, and I feel like there was a lot of honor back then when it came to war and negotiations. There was a lot more talks and people were more understanding, and I feel like it was a little bit more planned rather than just barbarian. You know what I'm saying? But with that said, and I feel like nowadays nobody has their word and nobody is... they're not even respecting ceasefire, because there are wars going on around the world, and people are we hear that they don't even respect the ceasefire or the corridor, you know, the support corridor. Trond is saying they called it laws of chivalry. Yeah, where people used to, their word used to be their bond. Nowadays, I feel like people, they don't have a lot of bond with their word. Nowadays, everything has to be a contract, and it has to be a airtight contract so that people won't catch you in a wording technicality. But okay, guys, thank you for watching once again. If you want to watch reactions to full movies, series, shows, concerts, and anything else, go over to Patreon or to Buy Me Coffee. Those are exclusive videos that are there and not on YouTube. So link is in the description or the pinned comments. And thank you for the support. Click over here for more reactions.
and I will see you soon. Take care for now, guys. Bye bye.